Hej, hej. Hallå, dagboken. Sommarlovet är här och vi ska åka på skolresa. En hel vecka på Transkogens lägerskola. Tillsammans med våran parallellklass 6B. Det bästa med 6B är en viss Paulina Linka. Paulina är perfekt på alla sätt. Hon har snygga ögonbryn, ljuvliga knän och oemotståndliga tånaglar. Hon är perfekt. Visste du att enligt en viss amerikansk professor så kan man få maskar att göra akrobatiska konster? Jo, det är säkert. Sputta här, den lilla fula. Han kan göra volter. Kolla nu. Såg du? Annars är allt så likt. Åke är galen, Klimpen dödar killarna i 6B och Lill-Erik. Han är livrädd för alla djur som man tror finns i skogen. Men vad säger du, Lill-Erik? Jag struntar i ditt munspel. Jag vill bara kissa. Men om du tar den här så tränar du på den lite, så kan vi pröva inför nästa spelning. Fröken. Är det något fel? Nej, för fan, det är lugnt. Det är lugnt. Men vadå, har du kört vilse? Nej. Jag vet precis vad det är. Jag har åkt den här vägen många gånger som här. Jag vill så gärna kissa. Fröken. Du kan ta till vänster här borta, kommer fram till en dubbelfilig asfaltväg. Men vad i helvete har de byggt av? Älskade ängel, du är sann. Älskade ängel, du är en man. Du är stor och stark och snygg. Jag är verkligen säker på att jag har kört rätt. Ja, jag slutar tjata. Titta, en cirkus. Bruno, var är du? Så du menar att man kan betrakta någon som livsfarlig? Ja, möter han fel människa, han kan bli mycket aggressiv. Han kan döda. Kan bil 23 få förstärkning? Ja, för stark. Skicka alla killar du kan få. Skicka flera! Oh, Bruno, det handlar om sekunder. Bara kyssen in en bajskorv ju! Finns inte en farliga djur i skogen? Det finns inga farliga djur i skogen. Det finns inte en farliga djur i skogen. Det finns inga... Nej! Hallå.
från skogen så har alla husen fått små fiffiga namn som hjorten, bäven, utten och så vidare. Paulina, Sanna, Rut och Angelica sover tillsammans. Ingen spring på nätterna. Åke, Bert, Torleif och Lille Erik sover tillsammans. Torleif får bli gruppledare. Alltid redo. Några frågor? Nej. Då var det en sak till. Att jag vill inte att någon badar idag. Det är alldeles för kallt i vattnet. Ja, vi vill inte ha några förkylningar här. Ja, Torleif. Ja, i egenskap av gruppledare kan jag garantera att ingen i min grupp kommer att bada. Bra, Torleif. Alltid redo, Torleif. Okej, Lille Erik, nästa. Gud, vilken mardröm. Det är en elefant. Vad är med dig då, Pucko? Mitt halsband är borta. Nej. Skiter väl jag. Hur såg det ut? Det var ett guldhjärta. Jag stod på Lina på det. Det är borta. Jag ska hitta den. Vad är det? Halsbandet först. Men det regnar ju. Du kan fortsätta leta imorgon. Okej då. Men varför inte du med de andra och grilla korv? Jo, men Klimpen sa att det skulle gå någon annanstans och spela munspel. Annars skulle han köra ner i halsen på mig. På tvären. Jag vet. Han är värre än någonsin. Borde ju finnas något annat sätt att imponera på Paulina. Jag tycker att vi borde ha ett munspel i He-Man Hunters. Det låter ju så trevligt. He-Man Hunters? Lill-Erik lär sig också spela munspel. Jag kan sjunga en sång. Bra. Bra, Bert. Jag har skrivit den själv och den grundar sig på mina egna erfarenheter.
I naturen. Jag tog ett jättekliv och levde vildmarksliv. Jag är en cowboy. Jag lever som jag lär. Jag lever nu och här. Jag är en cowboy. Men jag ångrar ingenting, för I just love to sing. I are a cowboy. Och om jag träffar en girl så kan det bli ett föl. Jag är en cowboy. Naturen är jätteskön. Naturen är jättegrön. Och i naturen finns inga svin. Men naturen är jättefin. Jag trivs allra bäst när jag sitter på min häst. Jag är en cowboy. Ja, det är jätteskoj. Jag tar en häst som hoj. Jag är en cowboy. Sen hände det en grej. Jag träffade en tjej, men ingen cowboy. Hon var så fin och söt. Jag tog min gun och sköt. Jag är en cowboy. Naturen är jätteskön. Naturen är jättegrön. I naturen finns inga svin. När naturen är jättefin. Naturen är jätteskön. Naturen. Klas heter jag väl. Men varför säger jag så där? Hur kunde du, Bert? Det var inte meningen. Det gör ingenting. Bert gjorde det inte med flit. Åh, grillan i korv. Kan jag också få en? Klimpen har fått någon slags hjärnskakning och kommer vara lite annorlunda ett tag, säger fröken Ek. Ja, han kan ju inte bli värre. Oh, vad bra. Vad bra, Klas. Du kan väl hämta resten av tvätten så vi kan göra det här så länge. Ja, visst, fröken. Själv har jag hittat den perfekta platsen för lite författande. Dagboken. Det finns till och med regel så man kan jobba lite ostört. Klimpen, ja. Han får gärna vara så där konstig som han blivit. I alla fall ett par dagar till. På så sätt kan jag i lugn och ro göra lite efterspaningar. Spaning på Paulina. Hallå allihopa! Nu är det dags för tipspromenad! Tipspromenad! Det här är ett munspel. Det kan jag spela musik på. Min kompis Tulef gav det till mig. Ja, just det. Det har jag inte tänkt på faktiskt. Du kanske också kan spela. Men gör någonting! Han tycker inte om barn. Bara han inte möter barn, då kan ju vad som helst hända. Lugn bara. Hemvärnet är på väg. Och vi har helikopter i luften. Helikopter? Elefanter är på marken. Han kan döda. Kör! Vad roligt att du är intresserad i fågelskådning, Bert.
Att du var någon liten låg, det visste jag inte alls. Men borde vi inte vara med på tipspromenaden som alla andra? Klimpen och Paulina. Varför ska just Paulina ta hand om Klimpen? Man har faktiskt sett en blåkråka här i trakten förut. Jag vet. Jag tror faktiskt att han heter Guran. Ja, det står ju där! Ja, Guran! Kom, vi går. Nej! Nej! Pussa honom inte! Vilken tur att du är med vårt lag. Spela roll då. Kommer ändå vinna den där dumma tipspromenaden. Vi vann! Ja! Tack vare dig. Nej, tack vare dig. Kom, kom, kom här, kom. Så, grattis, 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 glas. Där. Nu så tänkte jag att vi skulle göra något riktigt kul. Vi ska leta efter en blomma. Va? Som bara, blomma? Som bara finns här i Transkogen. Flockarum heter den. Nej. Plocka blommor är skit ju. Jag tycker vi ska plocka maskar istället. Tycker inte du det? Ja, det är ingen av killarna som vill plocka blommor. Nej! Ja, vad löjligt! Ja, Rembom! Ja, Claes. Jag kan försöka. Jag hade plockat blommor förut. Vad roligt, Claes. Vi kan göra det tillsammans. Kom, vi vet ett jättebra ställe. Vänta, Paulina. Jag vill också följa med. Ska du leta efter mitt halsband, kanske? Ja. Nu har det gått för långt. Klimpen måste stoppas innan Paulina blir kär i honom. Var mycket trevligare när han var elak. Men jag är inte den enda som har börjat tröttna. Idiot! Om då? Klimpen! Kan ingen göra så att han blir som förr? Han är ju äcklig. Vad har hänt? Han är till och med rädd för mina maskar. Precis som tjejerna. Nu har han helt plötsligt gått över på deras sida. Det är otroligt. Godnatt, Bert. Godnatt, Åke. Godnatt, Lillek. Nej, han har somnat. God morgon. Hej, elefanten. Ska vi prova det där nu då? Ja, vi gör det. Snälla, elefanten. Är ni med och spelar brännboll? Tjejerna mot killarna? Nej, vi har faktiskt inte tid. Men då kör vi blandade lag med både killar och tjejer samma. Nej, vi ska fråga Klimpen om han ska med och bada. Skadade ryggmärgen? Eller vad? Varsin i setup. Hej sa drippen drottning grapp. Ska vi gunga ner i kapp. För dag i dag i dripp, för dag i dag i dripp, för dag i dag. Hallå, fröken och klippen. Ska ni med och bada? Det kan ni skriva upp. Sisten i är en mes. Skyndare Claes. Ja, jag ska bara torka färdigt först. Det har gått för långt! Hör ni det? Det har gått för långt!
Nu är jag trött på det här! Åka, stanna! Om ingen annan gör något får väl jag fixa det själv! Idag höll Åke på att göra någonting riktigt, riktigt dumt. Vi borde sig själv igen. Som tur var stoppade jag honom i sista sekund. Men det ordnade sig i alla fall. Klas! Hör du mig? Klas! Klippen! Släpp en kärring där! Det är inte Klippen! Klimpen är tillbaka. Taskig, livsfarlig och opolitlig. Ett grisäckel. Precis som han ska vara. Paulina! Nu finns det ingen som kan stoppa mig! Nej! Och sen hänger du ut med fröken också. Och så plockar du blommor med Paulina. Du, säger du det till någon så får du spö! Det var bara Lill-Erik. Jag har inte sett honom på länge. Och jag drömde till Klimpen så att blodet sprutade 3 meter och 4 centimeter åt alla håll. Men han var ju så snäll. Ja, men det var ju inte det riktiga Klimpen. Nej, det är liksom... Nu är det dags. Paulina är min. Du, Paulina. Bert, har du sett Lill-Erik? Hej, fröken! Häft. Oj! Hon blev glad att se mig då. Rullar. Ja, men han... Okej, kom. 3, 2... Här i Trollskogen så har ett mirakel skett idag. Elefanten Bruno som varit borta i 5 dagar är nu äntligen tillbaka. Och dagens stora hjälte är den lilla Erik Lindstedt. Vi har nästan blivit kompisar, jag och Bruno. Vi spelar ju munspel bägge två. Eller hur, Bruno? Det är inte bara musiken de har gemensamt. Erik har under sina dagar i skogen lärt sig att ta tillvara på vad naturen har att erbjuda. Men den stora frågan är hur Erik kunde irra omkring i den stora skogen utan att hans fröken ens märkte att han saknades. Han är så liten, han märks knappt, han är liten igen. Ja, men herregud, det kunde väl inte jag veta heller. Det är inte lätt, det är hon har reda på allihopa. Ja, det är mycket blandade känslor ute i Trollskogen. Men vad tycker då de andra barnen om att gå i samma klass som en hjälte? Han är jättesöt. Han har alltid varit en förebild för oss. Stick. Så som varande cirkusdirektör skulle jag vilja tacka Erik för det han gjort och ge honom denna medalj för visad tacksamhet. Tack, Erik. Tack, Erik. Nu har en vecka gått och vi ska åka hem. Det har varit den värsta veckan i hela mitt liv. Det värsta av allt är att en viss Paulina Linka verkar älska elefanter. Och att hon nu verkar älska pissmyran Lill-Erik Lindstedt. Det är inte sant. Det är inte sant. Är det sant? Oh, wow!
Nej, hon tog en sista sväng ner för sjön. Hon hoppas fortfarande på att hitta sitt guldhjärta. Lugn, fröken, lugn. Det kommer ordna sig. Ja, men jag är dålig, fröken. Men hur kunde jag missa? Jag märkte inte ens att Erik var borta. Nej, vad fan, det var inga problem. Det är så många klasser, vet du. Och kom nu ihåg att varje kväll innan han går och lägger sig ska han ha 6 liter vatten. Ja, tack. Ja, 6 liter. Ja, det lovar jag. Tack. Jaha, nu ser han ut som en apa också. Nej, det är inte sant. Jo, det är sant. Tack, Bert. Tack, Bert. Du är bäst. Paulina, kom! Bussen går ju! Bussen? Kolla, Bert har hittat mitt hjärta! Paulina kysste mig på munnen. Nu ska jag aldrig mer borsta tänderna. Mitt hjärta är som omlindat av luddiga fikonlöv. Jag, Bert Ljung, är kär. Igen. Hallå, det är Torleif Andersson som talar. Ja, eftersom fröken Ek känner sig lite krasslig så tar jag över. Då så, är alla med? Nej! Ja, men då kör vi. Det är lugnt. Det är lugnt. Lägerresan blev till slut inte så dum i alla fall. Klimpen hade blivit sitt äckliga vanliga jag igen. Och lille Erik fick för första gången i sitt ynkliga liv stå i centrum. Mer älg och jag och mer fisk. Men... Och själv hade jag kommit i närkontakt med en viss tjeckiska, Paulina Linka. Min blivande fru. Känna Bruno jättebra och liksom och vi talar ungefär samma språk kan man säga. För att vi är samma person.